Terminen lider mot sitt slut nu och med det följer många studentarrangemang och festligheter. Vad är din uppmaning till studenterna nu i coronatider? Ja, uppmaningen nu det är ju att vi måste stå fast vid och följa de rekommendationer och råd som kommer från Folkhälsomyndigheten och andra instanser. Våren är annars en tid när det brukar vara väldigt mycket festligheter och valborg inte minst när vi studenter går man ur huset för att fira in våren. Men nu görs det ju stora uppoffringar på många håll i samhället och jag tror att studenter måste också vara med och bidra med det vi kan. Det kan vara att ställa in festligheter och tillställningar men både som individer och föreningar och så måste vi vara med och bidra på vårt sätt. Men kan man inte träffas utomhus och ha fest ute? Ja, det är samma riktlinjer som gäller utomhus också egentligen. Sen kan man tycka att det är lättare att hålla distans ute men det är nog främst på individnivå tänker jag. Man är ute och umgås i par eller man går på promenader och har sällskap men med festligheter och folksamlingar det avråder ju fortfarande ifrån. Nu har universitetet begränsat öppettiderna ytterligare. Varför har de gjort det? Det finns ju flera skäl till det. Delvis så har vi sett en trend att det är fler och fler studenter och personal också för all del som börjar hitta tillbaka till campus och vi vill vara tydliga med att det är ett fortsatt distansläge som gäller. Sen finns det en annan aspekt också, det är att vi börjar få problem med en del hygienartiklar och för att vi ska kunna hålla öppet så behöver vi helt enkelt ha färre toaletter tillgängliga och då måste vi också begränsa antalet besökare på campus. Vad skulle du vilja säga till de studenter som tycker att det är rätt trist det här? Ja, det finns ju en stor förståelse från vår sida också förstås i att det här är oerhört trist och oerhört tufft och precis det där att vi är vana att kunna göra som vi vill och nu är det inskränks det från många håll och kanter men jag tror att vi även om vi känner att vi inte tillhör en riskgrupp att vi är med och bidrar för någonstans så stöter vi på andra i affären eller vi umgås med eller är vana i alla fall att kunna umgås med familj och anhöriga och så. Vi kanske är på arbetsplatser och jobbar extra och så i sammanhang där vi inte ska vara med och bidra till någon smittspridning. Så det är ju att fortsätta att hänga i och hitta den här uthålligheten som jag tror att vi alla börjar nu bli medvetna om att det här kan trots allt vara ganska länge.